Kära sentida vänner. Ni ser förvånade ut. Jag förstår er. Varmt välkomna till Forsmarks bruk. En idyll i norra Uppland. Jag heter Samuel av Ugglas. Och jag har faktiskt varit död i snart 175 år. Men det ska inte hindra mig från att ta er med på en vandring här i Forsmark. En vandring i tid och rum. Se här. Forsmark har den arkitektoniskt mest genomförda planen av alla Upplandsbruken. Se på det magnifika snörräta perspektivet från herrgården. Genom den vida gårdsplanens grind och allén mellan vars stammar dammens vatten glimmar. Och vidare genom Bruksgatan fram till den vita kyrkan. En diamant har Forsmark kallats. En diamant i ett smutsigt skjortbröst. Det smutsiga skjortbröstet skulle vara den kärva naturen, den myckna barrskogen, roslagens blåsiga gärden och alla steniga enbackar. Forsmark är en diamant. Se bara hur harmoniskt vi har byggt samhället. Herrgården i den ena änden av Bruksgatan. Kyrkan i den andra. Och rikligt med vatten, vackra dammar och nyttiga fall som ger kraft till våra hamrar. Rikligt med skog till våra milor. Och gott om malm, järnmalm till våra hyttor. Och inte minst duktiga ättlingar till vallonerna. Mästersmältare, räckardrängar, kolar och allt vad det nu heter. Järnhanteringen som fått denna bygd att blomstra. F står för Forsmark, men det står också för kvalitet. Det vet vi inte bara i vårt land utan i många olika länder i Europa som köper av oss. Och ska vi hålla ryssen stången och hindra honom från att bränna ner våra hem ännu en gång, så gäller det att vi skapar en hög produktion av kulor och lod. Och en tunna råg. Ja, tack. Och en halv tunna korn. Ja, tack. Och ett skålpund salt. Ja, mycket riktigt. Ja. Och ett skålpund. Ja, här kan man följa hur folket har levat genom sekler. Järnhanteringen i Forsmark har anor sedan 1400-talet. Man tror att det var då som bönderna med sina enkla medel började att försöka utvinna järnmalm ur berget. Det finns många gruvhål här i trakten som så berättar. Och när Gustav Vasa kom till makten la han ner stor energi på att utöka och förbättra järnproduktionen. Det fanns de som kommit längre i bergshanteringen än våra bönder. Kungen kallade in utländska arbetare. Från Danzig hämtades tyska masmästare, kolare, hammarsmeder och stålsmeder upp till Upplands skogar, vattendrag och malmrika områden.
De nyinflyttade arbetarna ökade med sin yrkesskicklighet produktionen. Och Sveriges militärmakt var under uppbyggnad. Mer och mer lod efterfrågades. Lod, ja det var kanonkulor det. Till krigsskeppet Lübeck-Svanen levererade Forsmark 1200 falkonetlod, slangelod, kedjelod och så vidare. Men även till fredliga ändamål levererades produkter. Bland annat till tornen på den gamla Uppsala-domen. Medan vi i vårt land smyckade Guds boning sökte vår konung Gustav II Adolf omvända Europa. Men att föra krig är dyrbart. Rikets finanser blev hårt ansträngda av att hålla den svenska krigsmaskinen igång utomlands. Kungen fick göra som så många gånger förr. Gå till sin mor, änkedrottning Kristina, och låna pengar. Mot en säkerhet i Forsmarks bruk fick han ut 65 762 daler silvermynt. Lika mycket som närmare 500 årslöner för en hammarsmed. Kungen fortsatte sitt religionskrig på utländsk mark och la under sig allt mer land. Änkedrottningen lät sina fogdar sköta kronobruken, som blev allt fler. Men det gav inte alltid de bästa resultaten. Någon expansiv brukspolitik förde inte dessa herrar. Speciellt här missköttes bruket. Fogden Andreas Persson, på grund av sin försummelse, orättrådiga tjänst och otrogna hushållning, dömes till galgen. Krigen fortsatte. Pengar behövdes för vidare erövringar. Kanonkulor och hillebarder måste produceras i allt högre takt. Privata intressen fick arrendera kronobruken. Anno 1624 utarrenderades Forsmarks bruk. Och nu började en hektisk tid här i Forsmark. Nya ägare intresserade av att skapa hög produktion och tjäna mycket pengar. Man behövde modernare och effektivare arbetsmetoder. Och in i landet kallades skickliga bergsmän från trakterna kring Liège. Bruksbor blandades med mörkhåriga, idoga människor med ett främmande språk. All rymden är uppfylld av mullrande toner och ändlös är raden av svarta valloner. Så kom vallonerna till Sverige med nya metoder för bland annat kolframställning och konstruktioner av masugnar. Och produktionen av järn ökade. Anno 1695 bokfördes en produktion av 2877 skeppspund smide. Detta ska jämföras med produktionen anno 1600. Under tiden hade bruket haft flera ägare. Men på 1620-talet trädde familjen de Bers in i handlingen. Och skulle så vara i över 100 år. Forsmark växte. Antalet invånare var 1682 153 personer. Varav 62 män, 62 hustrur, 22 söner och döttrar, 2 mågar, 2 drängar och 3 pigor. Folket slet ont. Man arbetade hårt vid milor och ugnar. Man hade knappt av livets nödtorft. För liksom övriga Sverige så drabbades bruket av 3 onda ting. Pest, missväxt och krig. Please.
De bränner och skövlar. De lemlästar och begår hot. Så kom den stora katastrofen för Forsmarksborna. En vacker julidag 1719. Rysshärjningarna. Ryssarna brände städer, byar och bruk. Från Norrköping i söder till Gävle i norr. Detta blev kulmen på svåra prövningar under årtionden. Pesten. Missväxten. Och kriget ute i Europa skördade många offer. En slup skulle till lands, varut i stod en trumslagare som en bonddräng sköt, så trumslagaren dignade neder i slupen. Befälet för det svenska försvaret var generalmajoren Bengt Fabian Söge, som hade en styrka på 350 man till sitt förfogande. Du Bärs, patronen på bruket, ställde upp med brukets folk till tänderna beväpnade. Och enligt Söge var ryssarna 4000 man infanteri och dessutom 50 beridna kosacker. Det var säkert en överdrift. Enligt senare uppgifter landsatte man bara 1400 man. Ryssarna nalkades bruket. Kosackerna ryckte fram över Klockarhagen mot kyrkan. Där 30 dragoner var posterade. När de såg fienden lämnade de förskansningarna och bruket åt sitt öde. Medan Forsmark brann hade de svenska soldaterna redan flytt. Men Forsmark reste sig. Man kom snart igång igen med produktionen. Och genom att ryssarna bränt så gott som allt kunde ett nya Forsmark växa upp ännu vackrare, enhetligare och effektivare. Den gamla herrgården ersätts med en ny, pampigare. John Jennings, son till ett stort handelshus i Stockholm som sålt Forsmarks järn till bland annat England, övertog bruket 1761. Han tänkte inte enbart på sin egen välfärd och glans. Han byggde även bostäder åt arbetarna. Flerfamiljshus. Men han fick själv inte uppleva sitt verk. Den 14 december 1773 avled han. Året därpå, 1774, stod herrgården färdig i all sin glans. Ja. Åh. Åh, så. Ja, och så några år senare kom jag själv in i handlingen. Man kan nog säga att det var tack vare kung Gustav den tredje. Eftervärlden påstår att jag hjälpte honom i hans statskupp. Och något ligger det väl i det. Jag försökte i all anspråkslöshet dela hans intressen för vårt lands kultur. De sköna konsterna. Många konstnärer fick bo hos oss i vår nyttiga lantluft. Bland annat den store Elias Martin som hittade mindre sköna vyer. Men också förevigade vår familj på kvällspromenad där bruket sjuder av liv. Här
I ena änden av Bruksgatan ligger mitt chateau. Och i den andra änden ska jag bygga en ny kyrka. Arbetarna ska få flera bostäder. Vi ska bygga ett stort, effektivt och vackert samhälle. Och så kom den dag då konung Gustav den fjärde Adolf kunde lägga den första grundstenen till den nya kyrkan. Min stolthet. Ja, kära lilla Helena. Här ska du och dina efterkommande leva i årtionden. Ja, i århundraden. Kom ska du se. Den här bygden ska vi av Ugglas och alla våra kära bruksbor utveckla till en gnistrande diamant. Hör, det är kolare Jon som spelar på sin nyckelharpa. De har tydligen fest ikväll. Hos konung Gustav den tredje lär vi oss uppskatta turnerspel. Och inte minst uppskattar jag Salg Jennings idé att införliva denna fantastiska utflykt till främmande land, till Kina. Hur ofta har jag inte drömt att få färdas i en djong längs pärlfloden. Jag kan också drömma om kungliga huvudstaden med dess konungsliga parker. Drottningholmsparken, Hagaparken. Ja, kung Gustav den tredje kunde verkligen omge sig med vackra ting för vackra människor. Diamant måste inramas. Så 1784 lät jag påbörja min egen park, en engelsk park med eremitens hydda. Varje engelsk park av klass skulle ha en alldeles egen eremit. Den blinde romerske fältherren Belisars öden fängslades jag av. Till hans minne lät jag uppföra detta tempel. Ditt familjen gjorde utflykter för att dricka te. Jo, jag har med mycket under de åren jag fick leva på denna jord. Nej, förlåt mig. Nu gick jag med händelserna lite i förväg. Käre Sankt Per. Kan du inte stänga av den där gravliknande rösten och låta mig få berätta lite vad som hände efter det att jag gått hädan? Tack min vän. Jo, efterföljande släktled i fem generationer har byggt vidare. Min son lät uppföra en skolbyggnad i och med att folkskolestadgan kom till 1842. Och min sonson byggde nästa. Och det kom nya metoder att framställa järn. Från England som har köpt sådan mångfald om Forsmarks fina valonjärn kom Lanka skivsmidet.
Nå, Johan. Varför lämnade man då vallonframställningen och gick över till Lancashire-metoden? Ja. Jo, magistern. Det är därför att vårt järn är så dyrt så ingen vill köpa det. Vallonerna slet i sitt anletes svett i smedjan. Men metoden hade blivit föråldrad. Man kunde inte längre hävda sig. Den slutliga avvecklingen kom 1896-97. Då tystnade hammarslagen i Forsmarks bruk. Järnhanteringen hade skapat brukssamhället. Vad skulle nu ske? Stora skogar fanns i Forsmarks ägo. Man började avverka till egen cellulosatillverkning och egen såg. Jag döper dig, bror Joel. Befolkningen i bruket hade ökat till 1200 invånare. Men även detta sekel skulle föra krig och olyckor med sig. Med första världskriget kom en allmän konjunktursvacka som också drabbade vår bygd. 1931 tog stormen det mesta av skogen. Då fanns det inte mycket kvar av det som en gång var Forsmarks styrka. Malm och skog. Malm fanns nog. Men våra metoder att förädla var olönsamma. Kvar fanns vatten och gamla byggnader som fått förfalla. Och mängder av svensk kulturhistoria. Hur ofta har inte mina efterkommande försökt följa mitt testamente, där jag skrev att behålla egendomen ostyckad för alla tider. Men hur kunde väl jag förutsäga att människors dårskap med krig skulle fortsätta? Att den ena olyckan drar den andra med sig. För att överleva måste vi göra stora utförsäljningar av skogar och jordbruk. Själva brukssamhället for illa. Men min sonsons sonsons hustru, Ulla av Ugglas, gör en hjältinnas insats. Hon sätter igång en omfattande upprustning av bruket. Tack vare henne kan jag idag visa er hur vi har levat i denna bygd. Familjen Jennings och vi av Ugglas har under mer än 200 år skapat denna diamant i Uppland och hållit den vid liv. Och i min egen park har människor, oavsett ofred och olyckor, njutit av skönhet och natur. Människorna byter av varandra, modet växlar, men min park är som den alltid har varit. En liten, liten glänsande reflex i den stora, fina diamanten, Forsmark. Och här ser dagens invånare tillbaka i historien. Generalsäge, kommissionen finner att ni visat stor oskicklighet och försummer sig i försvaret av Forsmark. Ni var helt Man firar denna dag invigningen av brukets nya och mycket omskrivna industri. Forsmarks kärnkraftverks tredje aggregat har startat. Ännu en epok i Forsmarks historia.
Ännu en reflex i diamanten i Upplandsskogen.